Så att helst om man har två veckors löptid så ska man gärna ha rätt vid två veckors räcket, eller hur? Efter två, eller vid två veckor så måste du ha rätt. Har du rätt tidigare så kan du även sälja optionen tidigare eh, och ta vinst eller stänga... Men till en lite mindre vinst då? Till lite mindre än vad du kommer få vid lösentiden. Eh, så vi tittar på det här exemplet ja. på OMX. Då har vi mittemellan stödet vid 21,95 och motståndet 23,20. Och då, titt, då sa vi att okay, vi köper en två veckors option, då behöver den här komma upp till... Vi köpte en 2320-kol, så vi tjänar pengar om vi går över. Men kommer vi nära, innan två veckor, så kommer värdet gå upp. Så att, traden var att om vi kommer upp inom 5–8 dagar så borde vi tjäna 5–8 gånger pengarna på den optionen som har rätt, ingenting på den andra. Och det var precis det som hände. Inom bara fem dagar kom OMX upp till 2320. Då kunde vi stänga optionen på sju gånger pengarna på den. Daxen förföljde värdelös. Sen fortsatte börsen och rusa. Hade vi hållit kvar på så hade det varit mer än 30 gånger vid stängning. Men traden var just att stänga tidigare. Så man kan sammanfatta det som att just den här traden, som du visar här i OMX gick ju otroligt bra, men så hade du en som förföljde till noll? Ja. Det låter som att det kan gå ganska snabbt åt båda hållen. Ja, och när du köper en option du förlorar hela premien när du har fel. Egentligen förlorar du hela premien hela tiden. Fördelar och nackdelar, det vi vill lära oss att väga mellan optioner och traditionella positioner är det att du måste betala för en option. Så det kostar pengar, precis som en försäkring. Men när du har rätt så får du bra betalt. När du har fel spelar det ingen roll hur fel. Du kan inte förlora mer än det du redan har betalat för optionen. Och När du har rätt så behöver du även väga in kostnaden av optionen så att du måste ha mer rätt än vad optionen kostar Så att Fördel, du kan inte förlora mer än vad du betalade från början. Nackdel är att när du har rätt så tjänar du inte lika mycket. Och Utmaningen är när du har rätt, du måste lägga in en tidsaspekt också så att du inte betalar för en jättelångsiktig option som kostar mycket pengar. Men du har rätt på kort sikt. Då händer det inte så mycket i resultatet. Just det. Men om man ska ta och jämföra det med en loss då? Ja. För Det är ju ett verktyg som väldigt många använder när man handlar med aktier. till exempel. Ja, och där tog jag faktiskt upp en affär på X. Eh, och Jag ska faktiskt göra reklam för att om man tycker att det här låter väldigt komplicerat... Det är det till en början och det är många avancerade traders som tar mycket tid på sig att lära sig optioner och kanske backar från det fram till att jag börjar lära dem och visa hur det funkar. Eh, och Då blir de jätteintresserade. Eh, så jag kommer att hålla ett webinar den 29 januari. Eh, man kan länka dels via min ex eller mejla mig på erik.lindénatiger.com. Gratis att vara med mellan 12 och 12.30 den 29. Eh, och alla som är anmälda får även en uppspelning efteråt så man kan gå in i lugn och ro och titta på.